dunkarna, de var riktigt goda. Sen bara... Sen var det inte bra längre. Face Dork, what up? Är det bra, jag går UG nu. Eller om det heter UG, fan vet jag. Flashbang out. Du får heta vad du vill att du kan. Kör på den här. Han kommer sitta igen. Ovanför UG plank. Ser ingen här. De håller aldrig här. Jag kör bara YOLO. Han var där, han är exakt ovanför. Aha. 92. Basse parkour. Men vad? Jag tog 10 på han. Han är rampen. Första rampen när man springer upp. Nice. Det är easy med 4. Han är nice. Ja. En kvar. Han är också där, uppe dörren. Ace baby ace! Holy shit! Sitt fucking ner era jävla kunds motherfucker! Vad fan ska de göra liksom? Vad fan ska de göra? Va? Hampa, jag droppar. Jag kan droppa fan 2 till och med. Så jävla rika är jag just nu. Men det tänker jag inte.